Världens största våghals kommer till Disney XD. Hans namn är Kick Buttowski. Och hans uppdrag är att fira Disney XDs första födelsedag tillsammans med dig. Showtime. Ett gigantiskt party med helt nya avsnitt av Phineas och Ferb. Starten på den helt nya Disney XD-serien Kick Buttowski. Premiären av musikalen Fairly Odd Parents, The Musical. Och mycket, mycket mer. Missa inte Disney XDs stora födelsedagsfirande. Hela helgen på Disney XD.